Ett av de allra viktigaste momenten att tänka på när man skär eller skivar ett kött är att veta hur fibrerna går. På denna rostbiff går fibrer längs med långsidan. Det innebär att man ska skära mot fibrerna och inte i fibrernas riktning. Här innebär det att man skivar på rostbiffens kortsida för att inte få ett segt och hårt kött. En skiva som skurits längs med fibrerna hade gett långa fibrer och gjort köttet sekt och svårtuggat. Skivan på bordet däremot har korta fibrer skurna mot fibrernas riktning.